De här brädorna här, det är ju golvplankor. Det kan också vara tak. Det kan också vara vägg. De är grundade och de ska nu slipas för att få en slät och jämn yta så att man får fint golv att gå på. Det är kvistar i det här golvet och de här kvistarna kan man diskutera om man vill skällacka eller om man vill låta dem vara så att de kommer att synas. Hur man än gör så kommer det att synas. Skällackar man så får man en fyrkantig fläck som får en annan glans. Om man inte gör det så ser man de här kvistarna. Jag brukar föredra att inte skällacka. Vill man vara alldeles mer säker på att det inte slår igenom, då kan man slipa och så kan man grunda en gång till. Här väljer vi att slipa på grundfärgen och sen måla färdigt två gånger med färdigfärgen. Slipningen gör man både för att få det slätare och för att få fram träådringen hela vägen genom färgskiktet. Jag har en slipkloss och slippapper som jag har här, det är 180 papper. Och jag tycker att det är ganska lagom. Och så slipar man i fiberriktningen. För att kunna slipa på grundfärgen så behöver den ju vara ordentligt oxiderad. Och det kan ta emellan 2 till 5 dygn. Beroende på vad det är för temperatur och luftfuktighet och syreomsättning i rummet. Högre temperatur är inte positivt utan det är runt 20 grader, mellan 15 och 20 grader är bra idealiskt. Då sjunker ju luftfuktigheten och en låg luftfuktighet bidrar. Ljuset och syreomsättningen bidrar till en snabbare oxidation. Så borstar jag bort det här dammet med en dammborste. Nu är det färdigt för målning.